Ready? Yes, and that's far for the last victory for the finish. For the ladies, we've got 6 games again, and that's Mona Panajeva. Of course, I'm the same guy there. Italy, Martina Pochettina, third in the European Championship last year. Great Britain, Charlotte Gilmartin, Latvia, and Gregory Ivani. For Germany, Tina Karsten. Italienskan har de senaste 2 åren lyckats ta en pallplats på total pengar. Och enligt snabbt tips från den engelska ledaren så kan vi säga att den engelska tjejen ska vara med i fantastiskt form och någon ska kunna se upp i protesten av tävlingen. Italienska Pochettina som var trea